Hej och väldigt välkomna till det 10:e avsnittet av Tampodden! I det här avsnittet säger jag vid ett tillfälle att min mensvärk är ganska mild. Jag skulle vilja ta tillbaka det påståendet. Oftast är den ganska mild, men ibland, med jämna mellanrum, så är den nog normalstark. Det vill säga riktigt jobbig när det inte finns värktabletter i närheten. Något som värktabletter dessvärre inte biter på är dock dagens ämne, nämligen endometrios. Idag har jag med mig min fina vän Athena Afshari som pratar i radio och som har världens roligaste Instagramflöde som lider av just den här sjukdomen. Och vet ni inte vad endometrios är så fortsätt att lyssna. Och innan vi kör igång, ett litet meddelande till alla läkare där ute. Get your shit together och börja utbilda er kring endometrios. För guds skull. Välkomna till ett nytt avsnitt av Tampodden, podcasten som handlar om mens med ett väldigt ordvitsigt namn. Dagens gäst är ingen mindre än... Det har varit jag. Du får gärna presentera dig själv, Andrin. Athena Afshari heter jag. Många tror att jag heter Athena Safari, men... Safari? Ja, men det är inte rätt, utan det är Athena Afshari helt enkelt. Radiopratare och ja, tror att jag är väldigt rolig. Men du är inte alltid. Du är väldigt rolig. Får jag bara ge ett tips innan vi börjar prata här? Följ Athena på Instagram. För dina Instagram-videos är... Alltså förlåt, men de är så jävla roliga. Alltså jag måste bara säga en sak till dig. Du vet att jag inte ens... Alltså jag tänker inte ens innan jag spelar in de här videosarna. Utan det är mer så här, jag kan sitta hos en polare, käka lite, kolla på TV och bara... Hörru, fan, nu måste vi göra det här. Och så blir polaren så här... Vad är det du vill göra? Jag måste göra det här nu. För att jag får sån psykos i huvudet bara, så här måste jag göra. Mm. Men jag vet inte riktigt vart jag får inspirationen ifrån. Nej, ja, men det är bara så här, så det är så här pure comedy, tror jag. Du är här idag, dels för att du är min vän och dels för att du är väldigt rolig, men även för att vi ska snacka om ett lite mindre roligt ämne. Precis. Nämligen endometrios. Och det här är ett ämne som väldigt många har önskat att jag ska prata om. Och det bara slog mig för alltså ett par veckor sedan att men vad fan, jag känner ju fan en person som har endometrios. Mm. För att det känns som att det är ett sånt ämne som är så... Det liksom skuffas undan i ett litet hörn. Att det är ingen liksom som vågar prata om det. Precis, och ingen... Så, ja, man gör, även om man vågar prata om det så gör man inte till en stor grej. Typ. Precis. Så jag hörde av mig till dig och frågade om du ville vara med och du bara ja. Jag blev jätteglad. Det är jävligt, alltså jag tycker det känns så mysigt att bara sitta i så här härlig miljö och snacka om det här, även om jag tror så är lite obekväma. Ja men gud, det är mina med, jag har inte konstaterat det. Ska låtsas som att allting är perfekt, fast det är inte perfekt. De är ända uppe i livmoden liksom. Nej men just ja, endometrios, det är ju ett ämne som jag själv har haft svårt att prata om. Jag fick reda på det för ungefär 2 år sedan att jag hade det, och jag hade såklart ingen aning om vad det var. Utan det var bara som en smäll i ansiktet. Mm. Ja men du har endometrios. Och jag bara va? Endometrios. Mm. Ja, du hade aldrig talat om det innan. Jag bara vad är det här? Det låter som en molekyl. Alltså jag hade ingen aning om liksom, vad det var för någonting. Mm. Och jag blev såklart rädd. Mm. Och det är många kvinnor där ute som känner att de har ont. För det som händer då, för de som inte vet vad endometrios är för någonting. Det är liksom en kronisk gynekologisk sjukdom som drabbar ungefär 10% av kvinnor i världen, och det som händer då är att livmoderslemhinnan, alltså växer inte i livmodern utan det växer liksom utanför, och det här gör så att det bildas cystor, och det kan bildas liksom vid alltså bakom urinblåsan, eller så kan det vara vid äggstockarna. Och det här orsakar såklart en enorm smärta. Kan du förklara vad en cysta är? Alltså tänk dig typ en liten boll så här, som är liksom fastklämd på din äggstock. Tänk dig så. De brukar kalla det för så här chokladcystor eftersom det är så här gammalt blod som... Ja, ni fattar grejen. Nice. Ja, men precis så som du sitter just nu, som ett frågetecken, satt ju jag när läkaren försökte förklara det här för mig. Men det jag försöker komma fram till är att det är många kvinnor som går runt och bär på den här smärtan. Men det de oftast får höra är, nej men du har säkert problem med tarmarna, eller du har urinvägsinfektion, eller ja men du har en enorm mensvärk. Men det är inte alltid så. Nej. Och att få det svaret när du
på riktigt svimmar av smärtan, kan inte gå till jobbet, kan inte gå till skolan. När du sjukanmäler så ifrågasätter chefen och kollegorna dig och tänker, men gud vilken jävla latmask, jag orkar inte jobba. Nej, jag orkar inte jobba för att jag känner mig svimfärdig och jag vill spy och jag har ont i magen och jag känner typ att jag vill dö. Och då orkar inte jag jobba, tyvärr. Såklart. Och du som person vet ju inte riktigt vad det här är om du aldrig har talat om endometrios. Och det var det jag gick igenom från till jag var 12 till... 12, hur gammal är jag? Jag är 24. Men det är helt sjukt för att det är ändå en på 10 som kommer att utveckla det eller som liksom har det med sig från början. Och ändå så finns det så lite kunskap och liksom att du, som du säger, du började få det när du var 12 och du fick svar när du var 22. Och jag läste någonstans att i genomsnitt så tar det liksom från att man märker att något är, alltså när man på något sätt accepterar att något är faktiskt fel och börjar söka hjälp till att man får en diagnos, det vill säga att du har fortfarande ont men du har bara fått ett svar på vad det är som gör ont. Det spannet brukar vara 8 år i genomsnitt för folk med endometrios. Det behöver inte vara det om man för det första kanske själv har kunskap och orkar stå på sig och vågar stå på sig och träffa rätt läkare. Men jag tycker det är helt fruktansvärt att det ska behöva ta sån jävla tid. Det är fruktansvärt. Och att du inte har någon aning om vad det är. Alltså att du kommer där, du bär på den här smärtan i flera år. Det är säkert många som ser det här nu som kan relatera. Som sitter och så här, skäms för att prata om det. För de har ingen aning om vad det är för smärta. Eller för den delen blir tystade. För att folk bara, ja men mensvärk gör ont. Vänta bara tills du föder barn. Det ingår, vad fan man nu kan få för bortförklaringar på det. Och det är de bortförklaringar som jag har fått höra sedan jag var 12 år. Jag minns första gången jag fick ont. Och det var faktiskt första gången jag fick min mens. Jag var med en av en nära vän liksom, och hon hade inte fått sin mens än. Och så gick vi så här till affären och så började jag känna så här enorm smärta i magen. Jag hade ingen aning om vad det var. Jag bara, gud, vad är det här för någonting? Sen när jag kom hem så sa liksom min mamma, du har fått din mens liksom. Och jag vågade inte säga någonting. Mm. För mig var det konstigt att jag hade så himla ont. Jag bara, är det så här? Det känns varje gång jag ska få mens. Och min mamma visste ju inte bättre då. Så hon tänkte såhär, det är bara mensvärk. Det är ingen fara. Men ju äldre jag blev, började jag märka att den här smärtan blir bara värre och värre och värre. I vissa stunder kunde jag bara kollapsa. Och ligga och skrika i timmar. Och säga att jag vill dö. För det känns liksom, tänk dig typ såhär, 100 knivar på en gång som bara skär i din mage. Det är så totalt ofattbart för någon som inte lider av endometrios. För att mensvärk, den mensvärken som jag upplever, som har, vad jag har förstått är ganska mild, den tycker jag är jobbig. Att det är verkligen så här, min kropp blir liksom tung på något sätt. Att man får så här, alltså det är så här, på något sätt någon form av krampvärk i, som sätter sig typ. Den är här men den strålar liksom ut i hela kroppen och man bara som en dålig dejt liksom. Ja men verkligen. Nej men det är ju helt annorlunda. Ja men det är ju så himla sant. Nej men jag fattar verkligen. Jag har alltid varit så himla avundsjuk på folk som har sagt så här, men gud, ofta du har så ont. Jag känner knappt av när jag får mens. Jag kan typ kolla ner i trosan och så är det röd fläck där och jag fattar ingenting. Men jag får ju verkligen en varning, alltså en enorm varning så här, boom, nu är blodet på väg liksom, röda havet. Och jag minns liksom, jag jobbade med hemtjänst innan jag började plugga journalistik och flyttade till Stockholm, för jag kommer ju från Uppsala, så jag är född uppvuxen där. Så medan jag pluggade på gymnasiet så extra knäckte jag på hemtjänsten. Och jag minns en gång att jag kom till jobbet. Jag mådde jättedåligt. Jag kände så här, nu är mensen på väg. Och jag fick ångest varje månad för jag vet hur ont det gör liksom. Och så sa jag i förväg till min chef liksom att jag har ont alltså. Hon bara, men det där klarar du. Det är ingen fara. Ta en tablett. Jag vet inte hur många gånger jag har fått höra, ta en tablett, det kommer bli bättre. Mina kollegor märkte liksom så här, vad är det med dig? Du är helt vit i ansiktet och du mår skit. Och jag bara, har sån jäkla mensvärk. Jag mår inget bra. Jag vill bara hem. Gud, jag kommer börja gråta nu när jag pratar om det här för jag är så himla ont. Och så var det en jävel som hade gått och sagt att hon skickar med allt i sig. Det är som att hon inte vill jobba. Du vet? Och det fick mig att känna så här, jag kan inte sjuka med mig, jag måste jobba. För att jag vill inte att folk ska tro att jag är en sån person som inte vill. Och så åkte jag till en äldre dam och skulle ge hennes medicin. Och hon märkte på mig att det är någonting fel på dig. Hur mår du flicka, lilla flicka? Och jag bara, jag mår inget bra alls, jag måste därifrån nu liksom. Så jag gav henne hennes medicin, gick ner för trappen.
Och så bara ramlade jag ihop. Bara föll ihop. Och bara, är nu dör jag. Alltså tänkte jag så här. Mm. Ringde mina kollegor. Och fick komma hem till min pappa. Fick komma hem till mig med bil. Skjutsa hem mig. Värmekudde. Massage. Mm. Ibland tog de hårtorken. Mamma och pappa fick stå så med hårtorken flera timmar. Tills jag somnade av att jag hade så ont. Alltså, det är så sjukt. Det är verkligen. Det finns liksom inte ens ord för att. Ja. Jag blev bara helt så här. Mm. Fy fan man är lyckligt lottad. Men det får ju också mig då undra. Eftersom du nu faktiskt har fått. Jag kan tänka mig att det har varit 10 år av bara så här pure mardrömsscenario typ en gång i månaden eller liksom kring den här perioden när du nu har fått svart på vitt att du faktiskt har en kronisk sjukdom, har det på något sätt förändrat ditt liv? Alltså kan du, har du fått något botemedel, någon medicin? Ja. Vad har hänt? Alltså det är mycket som har förändrats i mitt liv, alltså ända sedan dagen jag fick reda på det. Det började ju med att jag hade så ont att jag kollapsade på en, vad heter det, en välgörenhetsgala. Det var ju faktiskt där. Då fick jag åka med ambulans in till sjukhuset. Gud, jag lever ett sånt dramatiskt liv. Borde vara med i typ sådana såpopera. Du har ju håret som Kardashian. Ja, nej, men jag åkte dit och sen så fick jag vara på sjukhuset i två nätter och de fattade inte vad det var för någonting och sa liksom, vi tror att du har fått njursten. Och jag kommer ihåg att jag minns att jag var i det rummet och de skulle undersöka mig, det var en man som skulle undersöka mig och jag mådde så dåligt över att han skulle göra det för jag hade mens och jag hade ont och jag hade inte ätit på 24 timmar så jag kände så här, jag vill inte att du undersöker mig. Men den han sa till mig var, vill du inte att det ska bli bättre? Hur ska jag kunna se vad det är för fel på dig om du inte bara samarbetar? Respektlöst. Och jag bara grät och grät och grät och ville bara att det skulle vara över. Men de kom inte fram till vad det var. Utan de sa liksom bara, men vi tror att du har fått njursten. Här får du tabletter och hem. Så några veckor senare så känner jag av att det är någonting konstigt som liksom känns här. Precis nedanför vid buken typ. Mm. Det är någonting som bara gör ont. Så jag sökte mig till en gynekolog. Och hon sa direkt, hon bara, du har fått en chokladcysta. Mm. Jag bara, va? En chokladcysta? Det låter typ gott. Sen hon bara, nej men alltså, jag misstänker att du har en endometrios. Mm. Och förlåt, var detta vilken gynekolog som helst? Eller var det, någon det var bara en vanlig gynekolog som jag sökte mig till själv. Så du hade tur typ? Ja, exakt. Det var inte att de på sjukhuset sa att du borde kolla upp det här om några veckor. Nej, nej, det var mer såhär, nej men du har njursten, det är bra, hejdå. Mm. Och så skrev hon upp att ja, men du måste opereras för din cysta är ungefär lika stor som en jaffa-apelsin. Åh, herregud. Alltså, en jaffa-apelsin, det är ju typ så här. Det där är det äckligaste jag har hört. Och så, ja, så fick jag hjälp. Vet du hur länge du har haft den? Nej, hon visste inte heller, men hon sa att den har varit där i ett bra tag. Så jag förstår att du har haft ont, sa hon. Och sen så opererades jag, träffade en jättebra läkare i Uppsala faktiskt. Och då sa han till mig att ja, men först undersökte jag mig för att dubbelkolla liksom. Han bara, men jo, men du har endometrios. Och innan jag träffade honom träffade en annan läkare, jag träffade jättemånga läkare. Och det var det sjukaste jag varit med om, för att när jag fick reda på det så var det som att det inte var en big deal, utan det var så här, du har endometrios, här är några broschyrer. Du kan gå in på nätet och läsa om det här om du känner dig osäker. Jag bara, men kan du förklara vad det här är för någonting? Mm. Nej, men det kommer leda till att du blir lite tröttare än vanligt. Kanske får lite ont vid samlag. Kommer ha lite smärtor. Liksom, det här är en kronisk sjukdom. Och ja, och du kommer ha svårigheter att bli gravid. Jag bara, du vet, bara så här. Okej. Han bara, men det är ingen fara. Du är ung. Så länge du skaffar innan 30 så är det ingen fara. Och jag bara, men herregud. Alltså, du vet, jag fick såhär panikångest. Alltså, och man såhär, vad är det som händer? Måste jag gå och bli gravid nu? Vad fan är det som händer liksom? Jag fattar ingenting. Men vad finns det för människor? Alltså seriöst. Åh gud. Jag skrattar nu, men ärligt talat, Klara, jag gick in på toan och jag grät och jag grät och jag bara, mitt liv är över. Förlåt att jag skrattar nu, men det är ju bara så, det låter så absurt. Ja, men det är det. Alltså, man blir, det är skrattretande liksom. Kom hem till mamma och grät och grät. Och det kommer bli bra, det kommer lösa sig. Och min mamma också haft den här sjukdomen. Det hade inte berättat för mig. Hon bara, jag har också haft det här. Men jag trodde verkligen inte att du hade det liksom. Mm.
Visste hon att det var endometrios eller hade de bara haft väldigt ont? Liksom? Hon misstänkte, men hon trodde aldrig att jag skulle få det. Så det var därför hon inte visste vad det var när jag hade ont. Hon tänkte såhär, men det är mensvärk. Hon fattade inte att det var endometrios. Mm. Men visst är det ganska ärftligt också? Det är ärftligt, ja det är. Nej, men det här har ju påverkat mig både psykiskt och fysiskt. Mm. Jag får ju ont alltså, ganska ofta. Det kan komma från ingenstans. Du vet, bara att jag får ont. För ägglossning får jag fruktansvärt ont. Och min läkare sa ju till mig att han bara, men vi har skrivit ut p-piller till dig. För tydligen så ska det gör ju så att du inte får mens. Och det är mensen som gör att du bildar cystor. Så jag gick på p-piller, mådde jättedåligt, blev deprimerad. Gick på flera olika p-piller, blev jättedeprimerad. Så sa till honom, jag behöver en paus. Alltså jag kan inte gå på p-piller alltså, året runt. Det går inte. Han bara, okej, men ett halvårs paus kan du ta. Liksom, det är lugnt. Och det är det jag gör nu. Jag har tagit en paus från p-piller just nu. Men alltså, jag får jätteont ibland när jag har liksom, jag har sex. Men det finns många tjejer där ute som inte vågar säga någonting till sin partner. Att de får ont. För att de skäms. För att de tycker att det är jobbigt. Och då säger jag liksom, tycker inte att det är jobbigt. Utan alltså, prata med din partner och förklara situationen. För att du förtjänar det. Alltså, för du ska... Ja, men det ska man ju kunna göra om allt. Alltså, om man är obekväm med någonting, snacka om det. Om man vill ha någonting eller vill göra någonting, prata om det. Och framför allt, om det gör ont, sätt ner foten. Säg, vänta, det här är inte skönt. Lägg av. Nu måste vi ta det här på mina villkor för att det är den här som gör ont. Precis. Det är inte ditt fel att det gör ont. Du har en kronisk sjukdom som gör att det gör ont. Jag säger inte att det händer varje gång, men det kan hända. Ibland när jag går på stan så kan jag få ont så här från ingenstans. Så bara, aj, jag måste sätta mig, jag kan inte gå. Jag måste gå hem och sova, lägga mig, ha värmekudde på. Alltså... Jag tänker ju såklart, det påverkar mig såklart det här med svårigheter att bli gravid. För att jag vill skaffa barn någon dag. Men jag är i en fas i mitt liv där jag fokuserar på karriär och liksom bara att leva. Du är ung också för den precis. Delen. Precis. Och liksom, det är klart det har påverkat mig. Mm. Jag kan ibland sitta och tänka så här, fan vad skönt livet vore om jag inte hade den här sjukdomen. Men jag har bara accepterat det på något sätt och fattat att oh, men okej, det är en del av mig. Mm. Vad kan jag göra för att hjälpa andra kvinnor som lider av det här och som inte vågar prata om det. Mm. För efter operationen så skrev jag ett långt inlägg på Facebook om hur vad jag har gått igenom, hur jag mår och hur illa jag tycker att det är att den här sjukdomen inte uppmärksammas mer än vad den har gjort. Mm. Alltså, det är så många där ute som har samma problem som jag. Ja. Som lider, har ont, inte vågar prata om det, inte vet vilka de ska vända sig till. Mm. Får ont under, när de har sex, får ont alltså när de är på jobbet med cheferna eller kollegorna bara dömer dem och bara så här, nej men det är inget fel på dig, du är bara lat. Man bara, men testa att vara i min kropp, alltså just nu så ska du få känna på hur det känns. Mm. För du vet inte hur det känns. Nej. Ibland kan man bara sätta sig ner och gråta för att man inte orkar, du blir så trött hela tiden. Mm. Jag är ju trött, alltså konstant. Trött, trött, trött. Och jag är en väldigt rastlös människa så jag tycker inte om och sitta hemma och bara ta det lugnt. Det är inte jag. Jag gillar att göra saker. Liksom, göra det, göra det, göra det. Därför jag valde att liksom, bli journalist och radiopratare. För jag bara, det är fart i den här branschen. Liksom. Men ibland kan jag sitta där under en sändning och få hur ont som helst. Man måste låtsas som... Men vad gör du då? Alltså, om du är ute på stan eller om du är i en sändning. Ja. Behöver du åka hem då? Eller vad, finns det någonting... Det finns ingen medicin du kan ta? Alltså grejen är så här. Det har blivit bättre nu efter operationen. Och... När du tog bort systrarna. Ja, när du tog bort systrarna, ja. Men hade jag haft kvar systrarna, då hade jag inte kunnat sända överhuvudtaget. Det hade inte gått. Då hade jag liksom åkt hem direkt. Mm. Men nu är det så här, det gör ont som fan, försiktigt att det är så här. Men jag har lärt mig att tolerera det. Mm. Och jag kanske inte pratar lika mycket, utan jag spelar lite mer musik, tar det lugnt, andas, dricker lite vatten, tar smärtstillande, går in igen. Men... Det är psykiskt jobbigt. Mm, jag fattar. Men vad kan man göra? Förlåt att jag kollat min mobil, jag vill bara kolla på klockan. Vad kan man göra? Om det finns någon som kollar nu eller lyssnar som kanske misstänker att man har endometrios. För att jag utgår från att vanliga typ så här, Ipren, Alvedon kanske inte riktigt funkar. Nej, inte alltid. Pronaxen är bra. Okej, okay, vad är det? Det är så här...
något som heter naproxen som är i själva pronaxenen. Jag vet, det låter som värsta så här. Jag är iranier, jag kan allt om tabletter. Vad heter det? Nej, men det är jättebra, för då det gör att du får bort mensvärken liksom. Okay. Men har du cystor, eller om du känner samma smärta som jag, att du att det skär, alltså det är knivar som skär, du blir svimfärdig, du är trött, du klarar inte ens av att prata, du blir vit i ansiktet, du spyr. Mm. Alltså gå till läkare direkt och säg som det är. Jag misstänker att jag har endometrios liksom. Jag måste kolla upp det här. Gör en undersökning, kolla om du har någon cysta någonstans. Att skjuta upp det är det värsta du kan göra. Eller om du skäms för att gå till läkare, prata med någon som har endometrios. Mm. Typ så här, ja, men hur ska jag göra? Hur kan jag gå tillväga? Jag känner så här. Hur ska jag våga prata om det här? För det kan alltid kännas bra att prata med någon som går igenom samma sak som dig själv. Liksom så kan relatera. Ja, definitivt. Bara känna att man inte är ensam. Precis. För jag tänkte på, så här, nu när vi satt och snackade om det, att så här, när jag föreläser om mens så brukar jag ta upp att varje dag i Sverige så är det 865 000 personer som blöder liksom just nu. 865 000 personer. Om man då tänker att en tiondel av dessa lider av endometrios, liksom smärtor medan de har mens. Det är 86 500 personer som har endometrios smärtor just nu i Sverige. Det är galet att tänka på, tycker jag. Och det är så mycket mens. Alltså jag har aldrig sett så mycket mens i hela mitt liv. Alltså det är så riklig mens du får när du har endometrios. Att du, det är också någonting som många skäms över. Så här, jag kan inte sova bredvid min partner för jag är rädd att det ska läcka. Eller jag kan inte sova över hos en kompis för jag är rädd att det ska läcka. Du blir kissnödig hela tiden, går på toaletten hela tiden. Du är rädd att det ska liksom synas genom kläder. Alltså det är så mycket som du går runt och tänker på hela tiden. Men du måste bara lära dig att acceptera det. Och leva med det och göra det bästa situationen. Alltså jag vill så gärna hjälpa kvinnor och unga tjejer där ute som har samma problem som jag. Och sök verkligen hjälp om du har så här ont. Jag blir på riktigt arg på dem som inte gör det. För jag vill säga, gör det bara. Prata med läkare. Precis som jag gjorde. Jag hade ingen aning om att jag hade det här. Men jag gick och kollade upp för att jag misstänkte att det var någonting fel. 8 år senare liksom. 10 år senare. Det är helt sjukt. Wow, vad vi har snackat om endometrios nu. Ja, verkligen. Jag hoppas att, jag hade velat snacka mer, men vi måste dra mina 2 sista frågor. Annars så kommer min kamera att sluta filma. Shoot. Men nu kör vi. 2 standardfrågor som jag alltid drar till mina gäster är: Athena, vad är det sämsta och det bästa med mens enligt dig? Det bästa är att du kan ligga i din säng hela dagen och käka choklad, glass, kolla på serier utan att få dåligt samvete. Och att när den väl är över. och sen det bästa, nej det sämsta är att jo, det här med att du inte kan gå ut i vita byxor och jeans för att man vet att det kan läcka. Jag har haft lite röda fläckar här och där och den här fruktansvärda smärtan såklart. Den är jobbig. Och sen att du blir så jäkla schizofren. Schizofren? Alltså vilka jävla humörsvängningar du kan få av mens. Men av mens, det är väl PMS man får då? Alltså det är första dagsmens eventuellt. Men jag är typ under hela perioden. Alltså så är jag en helt annan människa. Jag är inte mig själv för 5 öre. Ena stunden kan jag älska min kille, andra stunden kan jag liksom bli jättearg på honom. Ena stunden är jag jättehungrig, andra stunden är jag inte hungrig. Ja, hungrig ju blir jag med. Alltså riktigt. Fast jag tror att det beror på att min mensvärk ibland känns som när man är helt jävla utsvulten. Man bara, jag måste ha mat. Typ, så man bara äter och äter och äter och bara, jag är mätt. Men jag är fortfarande hungrig. Och sen bara, aha, jag är inte hungrig, jag har mensvärk. Bra ursäkt i alla fall. Ja, men verkligen, det är ja. Nej, men det är nog det sämsta. Ja. Då är min andra fråga till dig. Finns det någonting kring mens som du alltid har undrat över? Ja, det finns mycket jag har undrat, men det finns en grej. Hit me, så benar vi ut det. Som jag stör mig på som fan när det kommer till mens. Det är att den är så lurig och orättvis. Jag har gjort en spaning om så här mens-timing. Okej. Att vissa människor får sin mens i perfekta tillfällen. Typ under natten, eller på morgonen, eller när de duschar. Det är liksom det perfekta, ultimata. Jag får det alltid vid sämsta tillfällena. Alltså typ vilket när jag är? Fin middag, när jag ska bada. Bara så olika, alltså så dålig timing. Du vet, man blir så här, varför nu? Varför kommer du nu? Av alla gånger så kommer du just nu, idag. Eller det är en fråga till mensen. Ja. Varför kommer du vid dåliga tillfällen? Ja, exakt. Jag tror att jag är en sån som tajmar min mens ganska bra i så fall. För att jag brukar få den på morgonen. Att man typ så här, man ligger en natt. Jag brukar ju få ont innan jag får mens. Typ att jag vet att nu är den på väg. Och då kan jag så här vakna och ha ont i magen. Gå upp, sätta mig på toa och bara, hallå eller?
Så droppar du ner lite de första dropparna. Och så här, trosan är helt ren, det är bara så här droppar i toan. Äschen, brukar du dra en ordvits varje gång din mens kommer? Var det en ordvits? Nej, jag undrar bara. Nej, faktiskt inte. Jag kanske ska börja med det. Jag tänker på att du är så ordvitsig av dig. Du ska inte förvåna mig. Jag försökte komma på en nu i stunden, men det gick inte. Nej! Oj, det blev typ sitt där. Jag fick sms. Jaha. Var jag mensen? Nej, du kommer nu. Tack så himla, himla mycket Athena för att du var med i podden. Jag är så glad att vi kunde snacka lite om endometrios. Fortsätt gärna att diskutera i kommentarerna så ses vi helt enkelt om en månad. Ni får ta det vackert. Ha det bra. Puss och kram! Hejdå!